Vi hälsar varandra till gudstjänst i vår domkyrka idag, som är fjärde söndagen i advent, och det är tillika julafton. Och ni ska vara välkomna som finns här, och lika så ni som följer gudstjänsten via den digitala sändningen. Idag följer vi första årgångens texter, och de kan ni hitta i psalmboken på sidorna 1277 till 1278. Kollekten idag är en församlingskollekt, och den går till vintervärme, och det är en mycket angelägen kollekt. Och jag läser ifrån kollektcirkuläret som vi har fått från vintervärme. Vintervärme är ett nätverk för socialt arbete i Karlstad med kristen värdegrund. Här hjälps församlingar och organisationer åt för att ge dem som saknar fast bostad möjlighet att sova i värme och trygghet. Svenska kyrkan är med i nätverket genom Karlstads pastorat tillsammans med Tingvalla kyrkan, Karlstads kyrkliga stadsmission, RIA Hela människan och Rotary Club Karlstad. På nattboendet Vintervärme kan 15 personer sova i en tältsäng med madrass i rena sängkläder. De kan tvätta av sig, får kvällsmat och låser in sina tillhörigheter under natten. De kan vila i vetskap om att de är trygga. Volontärerna är vakna hela natten. Det är ingen som kommer att väcka dem och be dem att ge sig iväg. De vet att de blir bemötta med vänlighet och kan få låta kroppen och själen återhämta sig. Det är många volontärer som arbetar på Vintervärme. Tack vare att de ger av sin värdefulla tid kan det hållas öppet. I år hålls det öppet en hel vecka extra. Det är en stor gåva som volontärerna ger. Varje gåva till Vintervärme gör att vi kan hjälpa och stötta Karlstads hemlösa under kalla vinterdagar. Pengarna går till materiell till lokalen, madrasser, filtar, ombyggnation, städmateriell, toapapper och liknande. Gåvorna används också till kvällsmaten och till samordning och utbildning av volontärer. Tack för att du stöttar Vintervärme. Och låt oss nu be för vår gudstjänst. Gud, hjälp oss att tända 1000 juleljus för alla som behöver. I Jesu namn. Amen. Och vi får strax lyssna till kyrkklockorna.
Herrens namn. Välkomna till domkyrkan och god jul allihopa. Äntligen är det julafton. Vi ska få fira den tillsammans och vi ska börja med att lyssna på vår lilla kör som har ett namn, tror jag. Vad är det ni heter? Ni har inte det? Nej, kören. Kören, kören. Varsågoda. Snön faller sakta ner på marken. Inne i husen är det varmt och skönt. För i husen finns det ljus. Husen finns det ljus. Husen finns det ljus. Snön faller sakta ner på marken. Inne i husen är det varmt och skönt. För i husen finns det ljus. Husen finns det ljus. Husen finns det ljus. Faller sakta ner på marken. Inne i husen är det varmt och skönt. För i husen finns det ljus. Husen finns det ljus. Husen finns det ljus. Tack så mycket, kören. Vad fint ni sjunger. Nu ska vi få vara med och sjunga allesammans. Ett litet barn av Davids hus. Och jag tycker att ni som kan och vill får gärna stå upp när vi sjunger den. Är Guds tid. Här i sitt hus sluter Gud in oss i värme och ljus. Nu är Guds tid. Nu ska Guds ord leda oss rätt och hjälpa oss tro. Nu är Guds tid. Nu vill vi be och ta emot vad Gud har att ge. Vi ber vår överlåtelsebön tillsammans. Gud, allt jag gjort och allt jag tänker lägger jag i dina händer. Allt stort och allt smått, allt ont och allt gott, ta hand om det, Gud. Amen. Då ska vi få lyssna till barnen igen. En mar
Kristus är mitt ibland oss. I hans namn vill vi be. Och Gud, du som ger oss nåd att med Maria glädjas över din sons ankomst, hjälp oss att ta emot honom som vår frälsare, så att vi tryggt kan se fram emot hans återkomst. Genom honom, Jesus Kristus, vår Herre. Amen. Och vi ska läsa dagens saltartext. Och den är hämtad ur psalm 145, verserna 8-13. Nådig och barmhärtig är Herren, sen till vrede och rik på kärlek. Herren är god mot alla, barmhärtig mot allt han har skapat. Herre, allt du har skapat skall tacka dig. Dina trogna skall lovsjunga dig. De skall tala om ditt rikes ära och förkunna din väldiga kraft, så att alla lär känna din makt, ditt rikes ära och härlighet. Ditt rike står i alla tider, ditt välde från släkte till släkte. Så lyder skriftens ord. Gud, vi tackar dig. Då ska vi få sjunga tillsammans igen en av våra mest älskade julsalmer, psalm 114, Stilla natt.
Gud hade bestämt sig. Det var dags att försona mänskligheten. Och Gud hade gång på gång försökt att närma sig människorna. Och det var svårt. Många ville inte höra på. Så Gud tänkte, jag måste bli människa bland människor. Jag måste också få bli en av dem för att de ska kunna komma till mig. Och nu behövde han någon. Någon som var villig. Någon som inte var rädd för att säga, här, ta mig. Jag kan hjälpa till. Och av alla mäktiga människor han hade kunnat välja, så väljer han Maria. En fattig, enkel tonårstjej. Maria, hon bodde i ett land långt, långt borta. En stad som hette Nasaret. Snart så skulle hon gifta sig med Josef. Och hon var ganska nervös för det med bröllop och allting. Och även om hon längtade också. Men så en dag så hände någonting som skulle förändra Marias liv för alltid. Plötsligt så svepte en stark vind in framför henne. Och en röst hördes från himlen. Hon hade aldrig sett något liknande förut. Men ändå så förstod hon att det var en ängel. Jag vet inte om den ängeln såg ut precis så här. Men ängeln hette i alla fall Gabriel. Och Gabriel sa, Maria, var inte rädd. Gud är med dig. Du ska få en son och du ska ge honom namnet Jesus. Han är Guds son och hans rike ska aldrig ta slut. Och Maria svarade, ja, låt allt det hända mig som du har sagt. Lika snabbt som ängeln hade dykt upp så var den borta igen. Får åka ner i väskan här. Bara ett stilla prasslande i träden hördes. Maria kunde knappt andas. Hur ska det här gå till? Skulle hon föda Guds son? Och vad skulle Josef säga? Mannen som hon skulle gifta sig med och förhoppningsvis älskade. Vad skulle han säga? Vad skulle andra säga? Maria var livrädd. Hon berättade ändå för Josef. Han blev först ganska ledsen och besviken och tänkte ställa in bröllopet. Men så kom ängeln till honom i en dröm och sa, du ska inte vara rädd för att gifta dig med Maria. Barnet som ni ska få är Guds son. Och Josef gjorde som ängeln hade sagt. Några månader senare så satt några herdar. Herdar är alltså sådana som vaktar får. Ute på en äng och passade sina får. Är det så att vi har lite får här i församlingen? Är det några som har några får? Jag tror att det finns några stycken här. Vill ni komma fram och ställa dem här? Kom. Ja, vad tycker du? Här kanske? Och där? Vi kan ställa dem utanför krubban där. Titta vad fint. Är det fler som har får? Kom. Ja, perfekt. Vilket stort får du har. Titta vad fint. Ja. Vi ställer dem här kanske. Ja. Titta vad fint. Ja. Titta vad fint. En hel rad med får här. Här kommer det flera får. Kom. Titta vad fint det blir. Så många olika får det finns. Olika färger och former. Det är precis som vi människor. Var det någon som hade en herde också? Ja! Här kommer en herde. Och flera får. Nej, det var en herde till. Det blir jättebra. Ställ dem där. Där står de och vaktar. Ja, perfekt. Ställ den där. Titta vad fint det blir. En hel lång rad. Och nu har det blivit kväll. Och herdarna sitter och pratar om hur det hade blivit i deras land.
Det var nämligen så här att soldater hade tagit över. Och de hade inte längre någon egen kung. Allt verkade ganska hopplöst och mörkt. Och när de försökte hitta på något roligt mitt i allt elände så kom de plötsligt ihåg vad en profet hade sagt. En profet, det är någon som kommer med budskap från Gud. Och den här profeten hade sagt: det folk som vandrar i mörkret ska se ett stort ljus. Över dem som bor i mörkrets land strålar ljuset fram. Du låter jublet stiga, du gör glädjen stor. En liten bit därifrån fanns det några andra som inte heller kunde sova. Och det var Maria och Josef. Kejsaren, ja det är en slags kung, ville veta hur många som han hade makt över. Och därför hade kungen gett order om att alla människor som bodde i landet skulle skrivas upp. Men de fick bara göra det i den stad där de var födda. Så Josef och Maria, de bodde ju i Nasaret. Men de var ändå tvungna att resa ända till Betlehem för att skrivas upp på kungens lista. Det var en lång resa. Den tog många dagar. Nu var det ju så här att Maria skulle ju föda Guds son. Och hon var gravid. Och då är man ganska stor och tung. Och hon kunde inte gå så fort. Och när de kom fram till Betlehem, då var alla hotell fulla. Alla värdshus var redan fulla. Det fanns ingen plats för dem att sova och vila sig efter resan. Jo, förresten, det fanns en plats. Men den var ju i ett stall. Alltså där som djuren bodde. Hästar och kor och får. Josef och Maria var så trötta. Så Maria sa: okej, det kvittar, vi tar stallet. Bara jag får lägga mig ner och vila. Ska vi ställa fram Josef och Maria? Jag tror jag har Maria i min påse här. Du hade Josef. Någonstans här under ängen. Här är Maria. Ska du ställa dit Maria också? Där. Nu är Josef och Maria i stallet. Hur de än försökte så kunde de ju inte slappna av och somna. Båda låg ju och oroade sig för bebisen i magen. Och hur de skulle göra för att kunna ha det bra. Samtidigt blev herdarna ute på ängen också trötta och la sig till rätta framför lägerelden för att sova. Precis när herdarna skulle somna så blev himlen alldeles ljus fast det var natt. Och en ängel stod framför dem. Och ängeln sa till herdarna: var inte rädda. Jag kommer med bud till er om en stor glädje. En glädje för hela folket. Idag har en frälsare fötts åt er i Betlehem. Han är Messias. Detta är tecknet för er. Ni ska hitta ett nyfött barn som ligger i en krubba i ett stall. Plötsligt var där tillsammans med ängeln en stor kör. Mycket större än eran kör. Massor med änglar som också sjöng: ära åt Gud i höjden och fred på jorden. Alla herdarna vaknade till och sa till varandra: det här måste vi bara få se. Det är ju helt otroligt om det är sant. Kom, vi sticker till Betlehem. För under tiden som ängeln besökte herdarna så hände det fantastiska. Att Maria födde sitt lilla barn och lindade honom och la honom i en krubba i stallet. Där djuren annars brukar få mat. Och hon gav honom namnet Jesus. Hur har vi har lilla Jesusbarnet här någonstans, va? Ja, du hade Jesusbarnet. Här kommer lilla Jesusbarnet. Tack. När herdarna kom fram till stallet blev Maria och Josef väldigt förvånade över att någon ens visste om att det fötts ett barn i stallet. Och då berättade herdarna om änglarna och deras sång. Maria lyssnade noga för att minnas allt de berättade. Och hon bevarade deras ord i sitt hjärta.
Det var inte bara herdarna som förstod att något stort hade hänt. I ett helt annat land, långt, långt bort, fanns nämligen några stjärntydare. Vi brukar kalla dem de tre vise männen. Vi vet inte riktigt om de var tre. Men vi har i alla fall fått namn på dem, Kasper, Melchior och Baltasar. De var stjärntydare. Och just den här natten så fick de se en ny stor stjärna på himlen. Kan ni se någon stor stjärna här inne? Ser ni det? Va? Ser du en jättestjärna? Där uppe ja. Den är jättestor. Jag tror att den här stjärnan som stjärntydarna såg var ännu större. De vise männen, de följde stjärnan och tänkte först att en ny kung måste ha fötts och finns i det kungliga palatset, i slottet alltså. Och då åkte de till kungen. Kungen hette Herodes, han bodde där. Och han var en ganska elak kung. Men det visste ju inte de tre vise männen. När Herodes fick höra att en ny kung hade fötts så blev han jättearg. Men det visade han inte. Han ville ju själv vara den mäktigaste kungen. Och han sa så här: nej, här finns ingen nyfödd kung. Men om ni hittar honom så kom tillbaka till mig och berätta var han finns så jag också kan få gratulera honom. Och så skickade han iväg stjärntydarna. Och stjärntydarna, de fortsatte att följa stjärnan och kom till slut fram till Betlehem. Och där hittade de Maria och Josef och barnet. Kan vi se, jag tror vi hade några vise män. Det står en på pianot, ser jag. Är det någon mer som har? Du har också en vis man. Ta med den som är på pianot också där. Där. Oj, vad fint. Välte lite där. Ja, bra, du ställer upp dem igen. Tack. Och stjärntydarna föll ner på knä framför barnet och gav fina presenter. Guld, rökelse och myrra. Och snart visste alla att det här var ett alldeles särskilt barn som hade kommit. Det här barnet kom med ljus och med hopp och med kärlek. Vi ber tillsammans. Gud, tack för att vi får fira jul tillsammans. Tack för all glädje och tack för alla julklappar. Men hjälp oss att förstå att du är den största julklapp som världen någonsin fått. Tack för att du kom till oss med värme, kärlek, medmänsklighet och rättvisa. Tack för att du älskar oss precis så som vi är. Hjälp oss att våga möta varandra på samma sätt, i öppenhet och kärlek. Tack för att du tror på oss och hjälp oss att våga tro på dig. Amen. Då ska vi lyssna på barnen igen. Nej, vi ska sjunga psalm 711. Jag tror på en Gud, en enda. Vi ska ta en liten stund i bön och förbön. Och under
veckan här, eller förra veckan också, så har vi haft en förbönskorg där människor har fått skriva sina egna böner. Så de här bönerna, vi kommer inte att läsa upp dem, men vi kommer att ta med dem i bön. Så Gud, tack för människors tankar och känslor. Tack för att du möter oss allihopa just precis där vi är. Du vet vad var och en av oss behöver innan vi ens har kunnat säga det med våra läppar. Kom med ditt ord och din ande med hopp och ljus och värme. Kärlekens Gud, du som lät mäktiga ting ske genom Maria. Du vars namn är heligt. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Gud, så som Maria bad med Jesus vill vi be med varandra. Vi ber för alla stora och små i din skapelse. Hjälp oss unga och gamla att mötas i glädje. Vi tänker på alla som har svårt att leva tillsammans. Särskilt tänker vi på alla barn som är ledsna för att deras föräldrar inte kommer överens. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Så som Maria lyssnade på dig vill vi lyssna till dig och varandra. Vi vill lära av henne. Hjälp oss att höra vad du vill berätta om våra liv. Hjälp oss alla här i kyrkan att betyda något för varandra. Hjälp oss att sätta värde på och ta vara på varandra, gammal som ung. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Så som Maria tog emot Jesus med tacksamhet, vill vi med tacksamhet ta emot varandra. Gud, tack för alla härliga människor runt omkring oss, för vänner, arbetskamrater och familj. Hjälp oss att vara öppna också för dem som vi har svårt att möta och svårt att förstå. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Lovad vare du som ständigt förnyar vår kraft och glädje i vardagens arbete för ditt rike. I Jesu namn. Amen. Och ska vi tillsammans få be den bön som Jesus själv har lärt oss, nämligen vår Fader. Ni har texten i era blad. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat, låt ditt rike komma, låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver. Och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran, i evighet. Amen. Då skulle jag vilja be alla resa sig upp och ta emot Herrens välsignelse och följ efter mig. Rör vid dina ögon. Gud, välsigna våra ögon så att vi ser klart och ser varandra. Rör vid dina öron. Gud, välsigna våra öron så att vi hör vad vi själva men också vad andra säger. Och så att vi hör din röst genom världens brus. Rör vid din mun. Gud, välsigna våra munnar så att vi säger snälla och kärleksfulla saker till varandra. Rör vid ditt hjärta. Gud, välsigna våra hjärtan så att de blir alldeles proppfulla med kärlek. Rör vid dina ben och fötter om du kommer så långt ner. Gud, välsigna våra ben och fötter så att vi går dina vägar genom livet. Rör vid den som sitter bredvid dig eller står bredvid dig. Gud, välsigna oss, bröder och systrar tillsammans. Tack för att vi får mötas. Tack för att vi får möta dig och varandra. Amen. Då ska vi få lyssna till barnen igen och ni får gärna sitta ner om ni vill.
hoppet för oss finna det är mörkt nu. Det blir ljusare igen. Tänd ett ljus för allt du tror på. För den här planeten vi bor på. Tänd ett ljus för jordens barn. Alltså, jag tycker ni är så duktiga. Jag tycker vi ger dem en stor applåd. Vår gudstjänst är slut, så låt oss gå i frid och tjäna Herren med glädje. Jag önskar er alla en välsignad jul. Tack. Så duktiga!